har sagt att kommer fan bli stammis på dina styr. Så där ska det låta, Oliver. Det är det här jag menar med dig. Jag känner när du kommer in så kan jag nästan känna din snopplukt. Jag vet direkt att du vinner. Och det är jag jävligt tacksam för. Ja, den är edition. Den här tog jag faktiskt med dig i Stalhammar. Kom ihåg det. För du tjatar alltid om den här. Du bara, det är, jag har jättestor vårtgård. Nu har du fått den här även. Kan du hälsa Sebbe också att den här är för er? Kom igen nu då, för fan. Fler tropiska frukter ut med skiten då. Vad tycker du om Landskrona? Hela Landskrona, hörta polisen! Jo då, Landskrona är grym som fan. De har så jävla god sockerkaka i Landskrona. Kommer ni resa mindre nu när ni har Chloe i Linköping? Nej, det kommer vi inte göra. Vi behöver bara få ordning på lite grejer. Tallberg behöver en kasinokurs. Vilket spel ska han spela? Ja, för fan, inte den i alla fall. Men ändå diesel, jag tror det är den största hittills på den här. Vad säger de om kävlingen? Jag säger kabelbra. Så jävla gott. Tjena, vänta, nu försvann det. Tjena på dig, Krippa. Hur är läget? Såg Klus IG-post. Jag ser trupp att alla ska lika rumsred. Jag kan säga så här. Jag har sagt mycket skit i mina dagar. Men jag tänker inte säga förlåt om det där ni ska tro. Aldrig. Det var någon som skrev, gå ut och gör en förlåt-video. Ska jag inte tro det, gubben. Det är för fan som att sälja jultidningar i april. Jag bryr inte om ursäkt. Jaha, bandymannen, vad ska du göra åt det här samtalet då? Ställa dig utanför min lägenhet. Det får du jättegärna göra. Ja, jag har bra armar då. Det är ingen som slåss mot den här. Det finns ju en anledning till varför jag är oberörd, så att säga. Fixar vi till den här liten jäveln. Höjer vi upp här. Jävlar, idag kan jag säga så här. Vi behöver en big win idag. Alltså, jag kan... Oh, fy fan, vad gött med en pissium, en åbro. Det hade man spytt för då. Det, vad det blir för bebida. Vi köpte ett helt flak sådana här. Gam. De är ganska vettiga alltså. De är faktiskt helt okej. Okay. Nu tog jag någon jävla Havana Beach tog jag nu. Riktigt fint. Jag kan faktiskt tänka mig att visa upp dem. De här pjäserna är bra alltså. Det är riktiga bebida. Mycket extensions. Riktigt bra arm. Nej för fan, tjena på det. Vad är det för smak? Jag ska kolla, vad fan är det? Det är så mycket som strawberry pineapple. Det är så här, man kan sitta så här. Kolla den här. Den här vinkeln är riktigt bra på dem. Ja, de är riktigt, kolla rörelse på fanskapet. Ja, de är bra alltså. De är riktigt bra idag. Tjena på det. Ja, jag skulle bara vara lite sol på mig kan jag säga. Vi har en jävla skön bonusopening. Fel dokument tryckte upp där. Så, jag bara trycka upp rätt jävla dokument. Den där dokumentet där, va? Ja. Jävligt mycket nya slots idag. Angel vid sinne först. Ska du ner till Spanien med luggen? Men de ska inte åka nu, de ska åka nästa vecka. Men de ska ju ner och bo. Det är riktigt faktiskt. För fan, idag har man slitit som ett djur. Ja, står det Hammar, imorgon ska dina spins vara krediterade. Jag pratar med de jävlarna idag. Riktiga jävla tefat ibland, vet du. Angel V. Sinner. Angel V. Sinner. Hoppas ni har haft det riktigt bra. Raska börjar man anabola, hör det. Det här har jag inte ens psyke till. Då faller den här mannen. Baronen åkte på... Ja. Tro baronen åkte på prefab-sjukan igen. Jag kan säga så här, han är livrädd. Men det är dags att snöra åt baronen. För vi får inte glömma bort att baronen har blåst sina följare, har han. Så vi ska påminna alla om att nu har alla pengar kommit in från arvet. Varenda spänn har kommit in nu. Så nu är det dags att ta reda på, är tre skuldfri? Har du sett senaste Vanjo? Nej, jag har faktiskt inte sett det. Det är så här att, nu gått vidare till nästa nivå. Nej, vi behöver den till. Hans video påverkar inte så jävla mycket med tanke på att han är no-name. Hur gick det på Samhall idag? Jag är ledig idag bara. Gud, 2600. Den här bonusuppen alltså börjar jävligt bra. Fyller man år imorgon? Ska du inte med ut och kaosa med mig och Moore? Vem fan är Moore? När får vi en full day of eating? Ja, så fort som möjligt. Jag har ju slutat käka nu. Jag äter bara bikarbonat. Har fortfarande inte lärt... Vad sa du? Du fick dagens hjälte igår på jobbet. Ja, just det. Den här är fin. Tony gillar Helene. Noterat Anjos viktuppgång, frågetecken. Jag kan säga så här, det var som jag sa innan. Alltså det är ju 25-30 kilo. Det skriker stress. Tjena på dig Alibaba, hoppas det toppen med dig. Han är dödstressad. Jag trodde inte att det var möjligt. Inte ens med Gainer hade jag kunnat göra det. Vad fan heter den här vampyren? Någon jävla vampyrslott är det nu? Vampybats eller vad fan den heter? Gainer är den som jag råkar. Ja, vampyparty. Ja, exakt. Den här är det. Tjena båda Alicia och välkommen in gubben. Riktigt kul att se det. Vad fick Anja ut en video och säger att raska musta? Ja, det vet inte fan John. Ni är så jävla sjuka alltså. Lämna inte Kron kalla ut info om folks skuldsallon. Jo, man kan ringa och kolla hur det ser ut på Therese konto. Du, jag kan säga så här. Collect 32. Ja, för fan collect. Gambla ju inte 32. Kräftan, jag och Moore tänkte ta en runda i Linköping. Ska du hänga på? Ja, vi hänger med i helgen.
Har fortfarande inte lärt mig att räkna kort efter utbildningen och kan man få refund? Så här är det, att alltså, kort tar ju ett tag att lära sig att räkna. Givetvis kommer jag alltid stå till tjänst för de varorna eller produkterna jag säljer. Men så här är det, det måste ju vara lite bright här också. Det måste ju se skillnad på ett S och en etta liksom. Kan du förklara vad musta betyder? Ja, det betyder must. Det betyder att du ska dricka Kullerbysch must måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Kan vi få en? Vad är det som? Ja, den här kan bli jävligt vass. 128 nu. Jag svik för fan inte nu. Du, första nu. Och den här kunde vara så jävla bra kan jag säga. Den där hade kunnat vara bra. Nu är allt snart återställt sin ordning tror jag. Det tror jag också. Kanske ska slänga. Ja. Nej, jag håller med faktiskt där Tony. Jag håller med Tony. Vad är skillnaden på S och Klöver 7? Ja, är det Klöver 7 skriker lite mer? Fan, vi måste upp ordentligt. Den här kan bli riktigt bra. Ja, exakt. Och sluddrandet. Så den här ska vi ha en stor vinst på. Det här är så jävla dåligt. Nej, vi får nöja oss med 6220. Täcker för fan inte ens ett Nintendo Switch. Riktigt jävla illa. Men vi tågar vidare. Jag känner så här att vi har många fina då. Bot. Vad är det här? Bot Hot Fire? Vad fan är det för jävla spel? Vem fan har skrivit Bot Hot Fire? Jaha, bok ska det stå. Tjena på det Mr. Worldwide. Du, jag tänkte på det. Jag ringer eller skriver till dig efter streamen. Då har jag en riktig jävla feting. Hot Fire. Det är bra att det är jag som jagar. Där är den. Det är jag som jagar bonusarna, men glömmer bort vad bonusarna heter. Det är jävligt rutinerat. Den här kan vara riktigt fin kan jag säga. Den här är ju lite som den vi spelade igår va. Jag gillar de här gamla Novomatic-slottarna. För de här kan slå som stor jävla hammare. Nej för fan, jag gör mig inte. Tjena på det Billy. One night in Bangkok. Välkommen in, riktigt kul att se dig. Vi börjar starkt här med 200 kronor rakt in på kontot. Chloe har lagt ut ett samtal med dig. Och nu har du pratat om Chloe Stand. Hur får du tag på samtal? Ja, det är ju, vad heter det, hon som inte borde vara en morsa som släpper sådana där samtal. Det är ju knappast någon annan som släpper ut samtal, men det där har ju hon fått ifrån sina favoriter, att man ska spela in allting och kasta ut skiten. Idiot. Den här är riktigt bra. Jag och Linnea har ju slutat prata med folk. Jag har ju köpt en sån här swiper när någon går förbi mig, för man måste se om det är någon som spelar in. Det är typ där vi är. Vart är Fredriksson då? Lämnat. Du, jag kan säga så här, jag pratade med Fredriksson förut. Och skulle bestämma helgens bravader. Vad fick... Ja, han har blivit släppt ifrån, han har suttit täktad i typ flera dagar för att han har festat hårt. Amatör, gött retrigger. Ja, jag vet inte, man får nog fan inte göra det, tror jag inte. Jag tror inte man får spela in hur som helst och hålla på och larva sig. Man går inte lita på de där jävla råttorna, det är riktiga rats alltså. Mm-mm. De får det, men inte vi. Ja, de får det, men inte vi givetvis. Men övervita flingan. Här i chatten, de tjänar inga pengar på att snacka skit om folk. Det är inte som de andra broke-ass bitches som måste göra 30 YouTube-videos för att dra in dig. Vill en annan säga någonting kan man göra det på Instagram när man tjänar en krona. För att cashen kommer in oavsett. Det är skillnad på folk och folk. Tänk dig så här, vad sjukt det är. Vi ser att du går på så här TubeCon och skit, så kommer det fram om. Åh fan, du har YouTube-kanal, skojar du? Eller jag har skitstor på YouTube. Ja, vad gör du då? Hur menar du? Ja, men vad har du för content? Jaha, jag hänger ut folk. Ja, fan vad kreativt. Jävla kreativt det är. Men annars då? Give a fuck. Polisen ringer. Ja, jag kan komma imorgon. Jag ska bara kolla om Lisen kan vara barnvakt. Pajas. Vad är det här? 3-2. En kreaktör. Han är riktigt fint. Hur var lunchen med Ronaldo idag? Skitdålig. Vi åt cesarsallad. Det var något konstigt när jag mår röv. Ja, den här slotten gav ju röv alltså. Nej, men så här, Tony, du måste förstå en sak. Att de här människorna som är deras, alltså deras main-följare, det är ju människor som sitter upp och skriver på olika nätforum vid 4:30 på morgonen. Och det är ju inte att de har gått upp för att de har ställt klockan, utan det är att de fortfarande inte har gått och lagt sig. Das Xbox, den här jäveln gillar ni. Så den här ska vi slå hårt på nu. Ja, den där har vi också hört. Jag kan inte stava längre. Här står alltså Das X då. Das. Ja, det var någon som sa till mig. Bara, du är arbetslös, du ska söka jobb. Jag skulle fan inte söka något jobb. Nu smäller den, nu jävlar smäller det stort. Söka jobb, det var ju roligast jag hört. Imorgon ska jag gå till, alltså jag har faktiskt ska praktisera på ett naturreservat imorgon. Så jag har riktigt mycket att göra imorgon bitti. Så jag har faktiskt samlat på mig pissmycket så här litiumbatterier.
helvete vad jag ska se till att det blir bra, bra fart på skiten. Jag såg du inte att Jonas tränar på skulderflexatören? Det har faktiskt den. Det är faktiskt Nias favorit övning på gymmet. Skulderflexatören. Gates kommer slå idag. Den är på listan faktiskt. Först ska den här jävla månraketen fyllas på. Vill den inte göra det? Tjenare på det, Maria. Välkommen in. Riktigt kul att ha en spanjor in i chatten. Ja, den här är dis. Tjena på klippet. Skicka ett mejl till dig med kontoknamn. Men jag har inte fått något. Jag kan säga så här, Mara Pask. Jag har skickat ut 20 stycken från vad heter det, igår till idag. Jag har ett par kvar. Jag ska se om din är utskickad. Jag har en, alltså jag kan säga så här, jag skickar ut allt manuellt. Alltså det är så jävla jobbigt med IBAN-nummer och hela kittet. Fy fan vad mycket jobb det är. Men den kommer. Den är på G. Ja, Kripp har dokumenterat allt. Det behöver du inte vara orolig för. Några har fått det av i alla fall. Det beror på vilken bank då. Jag kan inte, så här, jag tänkte sitta och swisha folk. Nej, det gick ju inte. Nu, den här åker iväg nu. Iväg med den här jäveln nu. Ja, det är bättre med banköverföring, annars ringer väl bankerna snart. Bara, du, det är jävligt mycket swish från dig nu. Nej, det är inte skulle jag tro det. Jag har varit uppistål i 3000. Vad gör de om Anjo kittlar i dammkrysset när du sover? Han kommer aldrig så nära, så det behöver inte vara orolig för. Tjena på dig, Dagmasken! Just det, man kan inte tjäna pengar inte där, så kommer han minimum och sitta hemma och aldrig... Jag fattar inte varför inte han tar tag i skiten. Du, den här kan bli huge. Jo, men aha, det verkar som idag kan man ju... Man kan inte göra ett... Tjena på dig, papperull! Man kan inte göra ett skit idag. Eller de kan göra allting. Folk, en del verkar komma undan med vad som helst. Sen jag springer in i en butik och nyser och åker dit för förkylningssymptom. Jag får höra dina tankar om Mada Passa som är på rymmen i Storbritannien. Jag har bara hört det. Jag har faktiskt inte varit så jävla insiltad i den där skiten, kan jag säga faktiskt. Vad är det för något? Det är någon snubbe. Cappuccini, hatar du också när Samma ringer hem till Per och de har råkat ta två frukter? Ja, de är skitförbannade på mig. Idag hade de ringt hem och sagt att det var något slags mobbning för att jag tog ett päron. Och sen så var det någon jävel som fick en sån här liten croissantbit. Det är väl ingenting att bråka om. Tja, får höra dina tankar. Ja, den har svarat på. Det var ju ledig då. Jo, men jag kan ju begått brott sen innan. Kaos i Malmö till helgen. Kom ner. Vart är kaoset? Mot Malmö. God kväll. Tjena på det, Raskende. Välkommen in på streamen, gubben. Jag fattar inte varför jag fortsätter envisa som den här jävla slotten. Den tömmer ju bankkontot. Nu är det två fula fåglar. Nu, ja, den här är huge, va? Huge, huge, huge. Ja. Inte huge, men helt okej. Okay. Alltså, ingen super huge. Alltså, helt okej okay. Huge ändå, 9-1. Nej, det är inget. Bort med fettfinger på telefon. Det lägger alla pengar på ett låna. Ja, exakt. Tjena på dig, Belly Deli. Välkommen in. Tjena. Ja, den kommer, det kommer. Ja, för fan. Stämmer det att hon är... Ja, det är det. Hon är superbostadslös. Alla säger, men det har man ju också fått. Ah, du var ni nya också bostadslösa. Jag vill för fan inte bostadslösa. Jag sitter och spelar på min vind. Stör inte mig då. Vi har ju ett, hur, att det här kommer gå. Ja, exakt. Heta, krylla, ja, det är helt sjukt. Jag tänker så här är det. Jag kan erkänna att jag snodde moroten, men jag tänker inte swisha för det händer inte. Ja, men alltså, exakt Elias, om man får kolla förbi lite så här. Jag har ett väldigt tydligt budskap i videon. Jag tror att alla föräldrar är ganska måna om det här budskapet. Budskapet. Degen ska ju. Alltså hur man än... Yes, nej för fan, inte efterfest på Krippas vind. Det blir det inte, för folk lämnar inte efterfesten. Vi är de som är sist kvar på efterfesten. Varför somnar Anjo på schampoflaska i duschen? Nej, jag vet inte fan om man tar sig in. Vi har ju jacuzzi här med bubbelbadkar. Jag vet inte om de har det i Norrköping, men där kan de inte ligga. Där kan jag säga. När blir det att dra till Vegas? Saken är så här, jag skulle kunna dra till... Det sjuka är, jag skulle kunna dra till Vegas när som helst. Men jag vet det exakt. Det kommer finnas 350 samtal till någon... Du, den här är huge då! Till olika myndigheter i USA. Så kan vi inte åka hem därifrån istället. Det är faktiskt jävligt bra. I och för sig, älskar, vi drar till USA och sen kan de ringa, så kan vi aldrig åka hem igen. Det är fan skitsmart i det. Gör det, boy, eller? Nu då, kom igen då. Nej. Dra inte vika nu, för fan, ditt lilla dusch. Nej, han stack. Ja, 14 eller något. Hur gick det för Mr. Linkan? Hur gick det för Luggo på streamen då? Printade han något? Jag såg att han var live. Hörna idag, det har varit två gånger hörna idag. Har vi legat fyra? Nej, har vi inte legat fyra gånger idag? Jo, tid. Har vi? Ja.
Ja, det är därför min snopp luktar så mycket gott nu. Ja. Min snorre luktar. Vi brukar prata faktiskt om det här spin. Det är riktigt sjukt. Luggar, han kan streama 7-8 timmar. Jag har varit helt jävla slut efter en sån stream. Det är fortfarande bra till håret, men undrar varför. Jag köper en kort. Vad var startbalanten? Ja, men runt... kan det ha varit? Fan. Mycket var det? 189 kanske, nästa 200 lax. Varför snackar ni nya stockholmska? Hon är ju från Stockholm. Hon är hybrid. Ja, men fan, inte Omega, han sparar de stora till dig, skönt. Ja, det har ju varit ett par riktigt kärviga dagar hos mig också, kan jag säga då. Men igår slog vi på en ordentlig ding. Var det 168 000 vi pumpade in igår, va? När kommer en 24 timmar stream? Ja, då måste jag gå till min kran först. Djursholm-dialekt, alltså så här är det. Jag gillar ju Stockholm överlag, va? Alltså trevliga boenden, folk som kan käka riktigt god mat, kör shopping, så bra ladd. Alltså det är klart att skiten funkar liksom. Men sen när de är så här Bajenroffe så kommer in 5-6 på morgonen och står i kön och ska hämta ut med klädjackan. Brukar kicka med fet på svanbenen, så brukar han säga sig, du, ja vad fan är, varför har du en sån jävla billig Omega-klocka? Ja, det är för att jag inte hade någon roll givetvis. Alltså det är bara en skön dialekt, det är bara en skön dialekt liksom. Jag är duktig faktiskt. Jävligt duktig, Jasmin. Varför vinner vi inget? Den jävla varulven biter ju bara på skärmen. No. Jag ska kolla. Jag är helst nu, Isak. Ja, vad fan heter han? Vem är det? Vad fan? Ja, han... rapparen. Ja, vem? Vad fan heter han? Han är skådespelare också. Ja, vad heter han? Jag vet inte. Han är med i den där vampyrfilmen. Vem är det då? Ja, men jag försöker säga... vänta, jag måste... Vad heter den där gamla rapparen? Han är med i vampyrfilmen. Inte Glenn Hussein. Han är väl engelska? Skit i Glenn Hussein, för fan. Han är ju för... Vad heter han? Han är med i en vampyrfilm. Nej, inte Gunvald Larsson. Var lite allvarligare nu. Det är en engelsk man. Det är ingen engelsk man. Han här är väl engelsk? Inte Doggy Lito är det, för fan inte. Han här är väl engelsk? Han är ju för fan amerikan. Ja. Hur många bollar är det? 17 har jag. Visa bilden, vad fan heter han? Kolla, vad heter den där? Tup, inte vad heter. Inte Tup. Nej, jag vet att det inte är två pack. Vem är det? Leif. Jeff Bezos, Jeff Bezos. Kat William. Kör. Den är riktig. Den här är gjort, va? Den här är bra, va? Är det Kat William? Nej, 4-8 bara. Det är fan Kat William. Är det? Alexander Ernstberger är det. Okej, tack så jättemycket. Ja, tack så hemskt mycket. Det är det här jag menar. Folk kommer liksom, lyssna nu. Folk snackar Benim och Renim och skit. Så här, det finns inga slott som levererar här då. Här var det inte. Lådigt. Riktigt jävla gjort. Fan vad fint alltså. Ding ding den här. Fy. Sy! Kolla här då. Gå ner i spagat nästan. Sy! Riktigt jävla bra. Franco TV, Franco TV. Ja, jag vet, jag var en grön ifrån Max den här. Så, brösta upp det Pascal. Upp på chestet. Vänta. Jag håller inte på att ligga så jävla dåligt till 81, riktigt fint. Diesel, helt okej, helt okej. Oh, 82 snabba, upp med det här, måste ta en bild på. Vi har jävligt bra balanter igen alltså. Inte baronerna alltså. De vill ha ett Nintendo, jag kan köpa båda om jag vill. De vill ha ett Switch. Jag är inte TV, inte. Jag kör ju mest dator. PlayStation 5 eller 6. Nej, jag vet inte om man använder det sen. Fokus då, fan, nu är det full fokus här. Fan, vi ligger riktigt bra till. Vi kan inte förlora balanten om det är där ni tror. Fan vad god den här var. Bra stream idag igen. Alltså, nu har vi kommit in i ett gött stim igen. Kan du fixa Nintendo D? Absolut. Nej, hon skulle faktiskt gjort det, Adidas-mannen. Men det var så många som skrev till henne på DM, så hon vart avskräckt. Vi var ju och gjorde en sån här mätte ut och
med former och hela kittet upp i Stockholm. Men sen efter det där, jag vloggar ju då. Då var det så jävla många som skrev till Nia att hon inte skulle göra dem, så hon hoppade av. Vad bidrar Linnea med till hemmet? Vet jag att hon, ja men det är hon som står för pengarna. Jag har inga pengar. Jag sitter så här där. Linnea, hon har ju en sån här trustfond. Så den är väl, jag vet inte hur många miljoner det är, men uppenbarligen så verkar ju vara lite miljoner, för då tar jag aldrig slut. Så att hon betalar och allting, och jag glider bara med. Jag är helt punk, jag är utblottad, märglad jag. Sonen älskar Nintendo Switch, blir timmar, jag kan tänka mig det här, riktigt grymt ju. Baronen, Sveriges Match.ab, verkligen. Okej, okay, då kör vi lite Hacks of Gaming och kör lite Fist of Distraction först. Eller ska vi köra Lemanditen först? Ja, nu är det massor som älskar den här banditen. Nu är jag så jävla uppspelt, nu är jag uppe i varv igen. Nu är jag uppe i varv igen för att ni håller på att trigga upp mig. Kan inte sova sen. Tyckte det var kul när han slängde bajsmannen under bussen och säga Sverige. Jag vet ju varför han gör det också. Han gör det nu, för nu kommer de här försvarsgrejerna. Det var inte jag som sa det, jag gjorde inte det och allting sånt här. Vi får se, vi vet ju vart vi är på väg. Så jävla fint, Krippa, jag måste skita, jag kan komma tillbaka senare. Ja men för fan, skit på du, jag väntar. När ska du bli ambassadör för Gymhaj? Oj då. Nej, jag är för gammal för att vara ambassadör. Visst, alltså jag har ju samma fysik som Sebum och de här gubbarna. Men... Du är så gammal. Ja, jag vet att jag är gammal, hör man från soffan. Du är så jävla gammal. Du är så jävla snygg. Ja, tack så fan hälsling, jag uppskattar det tycker jag. Jag uppskattar det, tycker att jag är snygg, det kan vara kul att höra faktiskt. Jeppen, ja det är sant faktiskt. Du är finare än vad jag är dock. Du är ung och fräsch och snygg. 28 spänn, vad fan är det här? Nej det är så jävla dåligt där alltså. God kväll, tjena på det Saint. Nej det är så jävla dåligt. Vem fan var det som sa den här slotten? Nej, vi måste ha en till på den här då. Har du en Daytona? Nej det har jag inte. Däremot så tänkte jag köpa en Daytona, men Linnea tycker den klockan är pissful. Tjena på dig Kiki. Han har men de sitter ju, nu är det så här att de har skämtat om vissa saker och såna här saker. Och sen är det, ja man står inte bakom vad den kreatören har sagt. Det är too late gubbar, det är alldeles för sent. Spelar ingen roll hur mycket ni skyller på varandra nu. Vad är klockans finbjörn? Den ligger här. Jag satte mig runt ESL-parfymen. Han får ligga. 2,7, det här är så jävla dåligt. Ett tips runt klocka för 20k. Jag skulle spara 20k till och köpa en Tudor i så fall. Tudor är bättre, äger Rolex. Så att det är jävligt fina schweiziska ur. Swiss made. Så det skulle jag göra. Fist of Distraction kommer prova lite. Ja, det är ju piss i värde, men det är ju fortfarande en bra klocka. Alltså det finns ju inget så många klockor du kan investera i för 20k. Och så om du ska ha mycket värde i den när du ska sälja den. Då måste du köpa en lyxklocka i så fall. Jag tycker faktiskt att Cartier Santos är rätt feta. Vi börjar med 11 och se om den heter. Den är riktigt fin. Wisdom of Athena riktigt. Jag är faktiskt lite inne på att köpa en vintage Rolex. En Datejust från typ 02. Med champagne färgad med diamanter i. Jag tycker den är så jävla snygg alltså. Ja, vi såg en kille som hade den på banken. Den ligger inte på så mycket. Ligger mellan 60 och 80 000. Och alltså jättefina klockor alltså, verkligen. Den funderar jag faktiskt på att köpa nu. För er som gillar klockor kan ni kolla på Krono 24. De har ganska bra sortiment. Jag köper hellre rollen då faktiskt. Vad var vändpunkten för dig när du valde att gå din egna väg? Den har man ju alltid varit. Jag har alltid varit lite halvvägen. Ja, jag vet, men jag ska ändå säga det. Jag tycker vintageklockorna som Rolex gör, de är jävligt fina. Så det gäller att hitta en som är bra skick. Men man får känna lite på länken får man göra sådär. Ja, men om man vet vad man ska kolla på så kan man hitta riktiga fin faktiskt. Vilken färg var det på Pokémon? Jag har faktiskt aldrig spelat Pokémon-spelet. Jag är lite småsugen på det här spelet. Där finns riktigt fina. Kanske riktigt jävla kung. Du, kan vi få en liten hugge på den här nu? Den här kan bli hugge. Den här kan faktiskt bli hugge nu. Huge! Var det Merch of Sweden som hade Cartier med grön urtavla inne? Ja, jag vet. Jag håller koll på det. Ja, jag vet inte hur många timmar om dagen jag spenderar på att kolla på sådana här grejer. Det är det faktiskt Stålehammar, men du är så jävla snygg så du kan ju vara lugn. Du är en sån där, du är, alltså du som kille, du går ju före i kön till och med, det är inte många som gör det.
Mig säger emot så här, de bara, den jävla gaphalsen som står med den där jävla Burberry-skarfen, be honom dra åt helvete, det är stängt. Och jag bara, det är inte alls stängt. Så hör man, så kommer Sebbe Ingrosso. Eller vad säger jag, vad heter han? Vad heter sångaren? Benjamin, jag kommer ihåg när Benjamin gick före oss i kamp på Spybar. Fan vad förbannad jag var. Jag började skrika rakt ut, han är inte ens hälften så känns som mig. Jag bara skrattade, tycker jag. Jag hade en extra längd till min AP, fick pröjsa 16 lag. Och fy fan! Tjena på det målvax i år och för fan, helt okej. Okay. Den här är bra. Den här är bra nu. Vi har tillbaka nu. Hur många spins har vi kvar? 2? Nej, inte Hags. Benjamin. Kom in den sista. Snälla, snälla bind. Vilken jävla trollspö. Jag kommer köpa snus åt det faktiskt. Ja, den här vart ingen super halvljud. Vi får köra en till då. Då lurar vi atmosfären. Kör vi en för 21. Jag kör den för 14. Alltså det, ingen minns en fegis. Så jävla trött på att folk minns de jävla fegisen. Nej Rasmus, det är känsligt. Vet du. Folk spelar in. Man måste ju vara mogen och behålla... Alltså måste ju vara mogen och hålla hög standard på streamen. Testa get the cheese. Vad fan? Fan, finns det mer? Finns det mer? Fan, det är lugnt. Finns mer kylen? Fan vad länge sedan man såg nattbuss nu. Riktigt kul rulle. Sökan är också riktigt bra. Fan vad fint extra moding. Du är hemma från jobbet imorgon. Du behöver inte känna något annat. Var hemma imorgon. Stäng av telefonen man bitti. Ska upp klockan 05 imorgon för att städa receptionen. Så ska jag sova. Hoppas du kör stream. Ja Oliver boy, för fan jag kör imorgon. Vilken jävla reception. Ja, jag jobbar på hotell. Och städar inte mina rum, det kan jag säga. Du ska se förlåt nu. Du, den här. Nu jävlar. Nu börjar hända grejer här. Helvete, jag fick granskatt tag på mitt... Nej, fy fan vad irriterad när man blir... När man ser katten glida omkring precis stolt och få tag på påsen. Då är man bra lagt då. Börjar man gapa efter katten. Bara, kom hit, han bara. Man bara, du är exakt som PJ. Jag fick damm på korv. Kör du Candy Crush? Ha, nej, det gör jag inte. Älskling, vad är det för spel du spelar nu på den mobilen? Ja, hon har börjat spela något jävla. Ja, det är helt sjukt. Du har för mycket fritid om du är på level 3000. Jag vill bara vara glad om jag vill vara fin. You are not born next to me. Ja, exakt. Vi ska sota här. Men här finns väl ingen skorsten? Nej, men ni har väl en fläkt över spisen? Här var gött, man kan dra de citaten med Jacke, men det går ju inte längre. Han förstår inte svenska längre, Jacke. Det enda han förstår är när han tjej ropar på honom. Woof, woof! Kom igen, gång 4. Hej, kan du köpa upp på systemet imorgon igen? Det går inte, jag kan inte låna pappas lägg. Men jag kan be Alkish Leffe fixa åt det. Eller PJ. Eller PJ. Frank och TV, Frank och TV. Ja, det är han. Vempa, ni överkör av alla. Krippa, kan du lova en Maxwin på outsourced superspin? Jag har faktiskt inte provat den outsource. Vi kan prova den, men den här slotten lär vi få lämna nu. Den här suger balanter. Tjena på dig, Elias. Välkommen in.